Då ska ni prata om vad man bör tänka på när man möter elever som har arabiska som modersmål. Man ska veta att det skrivna språket, alltså högarabiskan, är officiellt språk i en lång rad länder som Algeriet, Irak, Jordanien, Kuwait, Marocko och så vidare. Men det är också officiellt andra språk i länder som Israel och Somalia. Man ska också vara medveten om att det talade språket, det man kallar för nyarabiskan, skiljer sig mellan olika länder. Vi ska också veta att såväl bokstäver som siffror skiljer sig från våra latinska bokstäver och våra hinduarabiska siffror. Och att skrivriktningen är från höger till vänster. De arabiska siffrorna ser ut så här, och de är nu skrivna alltså just från höger till vänster. 1, 2, 3 och slutar med 9 som nu är bakvänd. Lägg märke till femman som ser ut som en nolla och att sexan är en bakvänd sjua. När man bildar talen från 11 till 99 så nämner man först entalet och därefter tiotalet. Så talet 12 heter då till exempel 2-10. Men eftersom man läser från höger till vänster så blir det ju konsekvent. När man ser på tiotalen då så bildar man till exempel talet 78 som 8 och 70. Men man skriver det som med sjuan till vänster om 8. Här är en översikt över hur de arabiska talen ser ut. Och som man ser, det är alltså mycket logiskt uppbyggt. Hela tiden alltså med entalet före tiotalet. Talet 102 läser man då från höger till vänster som 2 och 100. Däremot blir det tal som 324 lite svårare. För då läser man ungefär som man gör på tyska. 300, 4 och 20. Och så läser man på norska också om vi går tillbaka 50-60 år i tiden. De här skillnaderna alltså mellan hur man skriver tal på norska och på arabiska leder till en rad missuppfattningar. Och det är då viktigt att lärare känner till alltså hur dessa missuppfattningar ser ut så man kan förebygga dem. På norska skrivs till exempel en subtraktion som 14 minus 9 lika med 5. Men på arabiska skrivs de på det här sättet. När eleverna då lär sig att likhetstecknen ska stå till höger och inte till vänster som på arabiska så gör man ofta ett vanligt fel, nämligen man skriver 9 minus 14 lika med 5 som de tolkar som 5 lika med 14 minus 9. När det gäller talen i bråkform då så heter en halv, näst, en tredjedel heter talat. Och man känner igen det alltså från entalen. En fjärdedel heter då roba. Två tredjedelar heter däremot en tredjedel i pluralis. Tre fjärdedelar heter tre delar av fyra. Decimaltecknet är komma. Så att 2,5 heter alltså 2,5. Och 2,57 heter alltså 2,7 och 50.